Hello. The show we are about to see is a rousing docudrama. It will be disgusting to some, titillating to others. But whether it disgusts you or titillates you, it is the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Äntligen, efter mycket väntande, så står vi nu hemma hos Kiss-experten och för detta Kiss Army-generalen Johan Kihlberg. Det här kommer bli så spännande och ni har ingen aning om vad ni kommer få vara med om. Inte ens vi vet vad vi kommer få vara med om. Så att häng med och så kollar vi vad vi kan upptäcka hemma hos Johan Kihlberg. Och Johan, han bor långt ute till havs. Det är vatten överallt. Det är en ö som vi är på. Så det här kommer bli spännande. För det tog många timmar för oss att åka hit och nu är vi här. Och nu ska vi kolla hemma hos Johan Kihlberg vad han har för någonting. Kan du tänka dig, Marco, att vi ska gå hem till Johan Kihlberg? Ja, han har ju gnällt på oss väldigt länge. Ja, men nu är vi hemma hos Johan Kihlberg. Och kolla här, Marco. Vad är det här? Det är ju inte rasan och bananer. Koja. Här skulle vi faktiskt kunna stå här och nu är jag lite sådär fluffig till. Men jag skulle kunna hoppa här. Det är ju inte en riktig koja det här. Och kolla här, Marco. Är det här någonting som du känner igen? Har du varit inblandad i det här? Den där vet jag ju. Det här är ju Hans Hattvig. Ja. Har du gjort den där? Jag tror att jag är delaktig. Jag är delaktig i några pass här också. Ja. Fan vad häftigt. Alltså, men nu måste vi ringa på hemma hos Johan Kihlberg. Där vi är just nu. Är du med, Marco? Ja. Fy fan, det här kommer bli så häftigt. Vi är hemma hos Johan Kihlberg. Så att, och nu knackar vi på hemma hos Johan Kihlberg. Vi knackar igen, va? Tänk om man inte är hemma. Men det. Nej, tänk om man inte är hemma. Tänk om vi skulle... Jag vet ju inte. Vi knackar igen. För han kanske inte är hemma. Bernt Månsson. Johan Kihlberg. Fan vad häftigt. Den funkar. Den är jättebra. Är det klockan? Ja. Vad är det här? Vi skulle vara här nu. Klockan är 3:15. Jag var här igår 3:15. Jaha. Så du får det så bra. Ja, men... Ja, hej. Välkommen. Hej då. Hur mår du? Jag varit ju lite så där vi skulle ha kommit igår. Nej, det var ett skämt. Jaha. Ja. Du, Ja. Johan Kihlberg. Ja. Kiss-expert. Gammal fanclubsgeneral. Med mera. Vi har hört att du har massor med hemliga Kiss-grejer som ingen har sett förut. Är det sant? Kanske. Får vi komma och titta på dem? Ja. Nu? Jo. Vilken tur jag har. Vi får vara hemma hos Johan Kihlberg och titta på hans grejer. Det här är ju fantastiskt. I alla fall lite av dem. Inte alla. Nej, men mycket nedpacket. Men lite finns. Får vi titta? Ja. Ja, men då börjar vi. Vi ska få titta. Johan Kihlberg. Ja, vad häftigt. Okej, Johan, vad var det? Ja, det är inte bara Kiss-grejer. Nej, jag ser det. Kolla här. Den bästa skådespelaren någonsin, Malcolm McDowell. Hemma hos Johan Kihlberg. Fy fan vad häftigt. Och vilken film är det? Jo, jag vet. Det här är A Clockwork Orange, Stanley Kubrick 1971. Det här är bra grejer. Det här kommer bli bra, Johan. Det här kommer bli bra. Ja. Har du några grejer då? Ja, men pratar vi Kiss eller? Ja, men vad har du för kompisar? Ja, men den här är ju vacker. Va? Alltså, han är ju lika lång som... Alltså, du är ganska lång, men Daniel som är med i Kiss Army Sweden, Let Me Know-podden, han är så här lång. Han skulle lätt få plats i en sån här kostym. Det är ganska långt. Läskig sak det här. Fan om jag vill stå här. Johan, visa mig dina saker. Ja, men vi går väl lite ditåt då. Ja. Varsågod. Ska jag gå före? Men vad fan. Hur började allting? Ja, men den börjar som för många andra. Lite efter dig tror jag. Ja,
Ja. Det är väl de här åren ibland som gör det, de här få åren. Ja, men det började så här. Det var ju så, alltså jag såg ju gamla Kiss-affischer, eller ja, posteraffischer med Kiss. Utan att ha hört en ton. Ja, Och då bestämde jag mig, det här måste ju vara världens bästa band. absolut. Det är ju självklart. Och efter så hörde jag Kiss Alive på kassett. På den tiden. Ja, och då förstod jag att det här var ett av världens bästa band. Ja. Så det var slutet 75, början 76 där, då exploderade det. Sen var jag körd. Ja, men då var du inte speciellt gammal. Nej, jag kan inte matte. 8, 9, Ja, något sånt. långt före mig. Men det är det här som är så spännande med åren. Ja, jag måste ha varit 8, 9 där. Ja, just det. Ja. Och vi har ju hört från en del att en del har varit 4, 5 när de har fått liksom sin första dos av Kiss. Men du måste ju ha varit, du var ju med när det var som allra känsligast. Man var mest påverkbar på alla sätt och vis. Ja. Och du är på väg från ett barnperspektiv till ett mer så här halvt ungdomsperspektiv. Och du går och bär in Kiss, världens häftigaste band, bara rakt in i din uppväxt. Magiskt. Och vad händer med dig? Nej, men jag började då samla på allt. Man kunde samla på. Det fanns ju inte så jättemycket då. Nej. Och sen så, jag menar nu, de där du pratar om som börjar gilla Kiss nummer 4, det är ju på senare tid, Ja. när det finns YouTube och 3000 kanaler och allt det där. Absolut. Vi hade ju bara 1 och 2 som i princip aldrig visade hårdrock. Nej, Nej. utan det var ju först... Det var tidningen Poster som gjorde att man var medveten. Ja. Och det betyder att, återigen, ett vittnesmål till Hans Hattvig. Hattvig, hjälte. Ja. Och, men som sagt, men du började ju precis som många andra att du fick inte musiken utan du fick det här... Visuella. Ja, Jag såg affischen först och bestämde mig ganska snabbt att man samlar ju på serietidningar och allt sånt där. Så att när jag såg och jag menar det kan jag låta skit och så hade jag förmodligen inte tyckt om det. nej, Musiken är ändå viktigast. Ja. Men nu visar det sig att Kiss Alive var ju ett mästerverk. absolut. Och sen kom ju Destroyer, deras bästa skiva någonsin. Och då var man ju helt såld. Ja. Var är vi någonstans nu i tiden? Så att vi liksom 76. Men du var lite för ung för att gå och titta på Kiss på Gröna Lund. Måste vi ta upp det alltså? Ja, lite grann. Men det var... Anders Tegner jämt bara bla bla bla. Just det, du var inte på Grönan va? Hela tiden. Men, Det är inte snällt. Nej, men jag gnuggar inte in det här. Det är bara så att vi ska veta var Ja, nej, jag var lite liten där och jag vet inte om morsan och farsan hade släppt iväg mig när jag var så liten va. In the morning I raise my head and I'm thinking of days gone by. And the thing I want out of life is I want you. I want you. I want you. I want you. You can run, you can hide, but you never get away. You can lie and deny, but you know you're gonna pay. Never loved, never thought you could.
Men 1980 var man ju där. 13 år. Magiskt. Ja, så vi gjorde ju en specialare med dig när du tittade på Kiss 1980. När du berättade om dina minnen därifrån. Och du berättade en grej som satte till och med djupa spår i mig. Och det måste ha satt ännu djupare spår i dig. Och det var ju när du skulle gå på Kiss-konserten. Du hade merch som du hade köpt för dina egna pengar. Såklart. Och det är ju liksom, det måste vara en av de sorgligaste historier jag har hört. Som har med Kiss och med Kiss-merch att göra. Men bevisligen så har du ju överlevt här också. Men då var det inte roligt. Nej, alltså jag lyckas ju... Turnéhäftigt var det enda som jag lyckades överleva. Ja, men det var ju så trångt utanför Eriksdalshallen. Och så när man skulle, jag hade en påse med jag hade allting. Och sen plötsligt när man närmade sig skulle man försöka få upp påsen och hämta, för jag skulle ta i biljetten. Ja. Och jag fick aldrig upp påsen. Nej. Det var så trångt. Fy fan. Så det var bara skräp allt. Ja, det är så sorgligt. Men, Shit happens. ja, men vad jag förstått så har du ju liksom... Du har ju, Jag bounceade tillbaka. ja, ganska så mycket också. Här är grejerna. Här är Johan Kihlbergs innersta hemligheter. Alltså, alltså, Inget hemligt med det här. Johan, fan. Titta Marco. Har du sett en sån här? Har du hållit i en sån här? Ja, jag har hållit i den förut faktiskt. Ja. Och här. Gene Simmons skor. Hans boots från 1980. Här är. Och här. Ännu fler boots. Johan. De här är väl fina, va? Titta vad fint. Men är man lycklig när man Ja. har så här fina grejer? Och här. Vad har vi här? Vad? Jag känner igen er två. Ja, Du brukar ha det var ju glasögon när vi här. var ute och lirade med Vinnie Vincent. Det var ju trevligt. Vad är det här? 95? 6? Mars 7? 96. Snö ute. Och han har klämt handen. Klämt handen. Här köper han vykort i Sätra centrum i tunnelbanan. Det är en klassiker. Det här har ju ingen sett förut. Det här är ju unika grejer. Coolt. Och här är den perfekta autografen. Det finns ingen som har så här snygg autograf som Vinnie Vincent. Ja, kanske du. Nej, absolut inte. Men övar man på den där många gånger så är det ju häftigt. Vad vill du visa? Herregud. Nej men du, allt är ju här. Vad är det någonting du vill veta? Allt. Berätta Johan. Berätta om allt. Precis allt. Hur långt håller det här på? Tills vi är klara. 4 timmar, minst. Men den här är ju fin från Eriksdalshallen 80, va? Min första konsert. Den är ju alltid trevlig. Och det här är ju häftigt. Plektrum, biljett, pass. Du har ett pass som... Vi är faktiskt bröder på en punkt här. Vi har samma. Inte samma, men vi har likadana. Ja, fast du var ju backstage, det var inte jag. Nej, Den här har jag fått senare. ja, men det gick bra ändå. Ja, bra då. Men du har ju varit mera backstage än vad jag någonsin kan fantisera. Ja, det har ju blivit en del. Alltså. Och Den där är ju fin. gitarren. Gibson Marauder 75. Mycket trevlig. Fy fan, vad häftigt. Men här då? Vad är det här Johan? Världens bästa bok. Var det du menar eller? Ja. Det är liksom... De är ofrätta av tidens tand. De är oöppnade. Vad är en sån här värld oöppnad? Men det är inte, jag tror inte det är så farligt mycket. Jag har ju hört att de här böckerna som är liksom inplastade, det är flera tusen spänn. Vill du köpa? Nej, jag har inga. Det där är de sista jag har. Jag är lite så här mellan jobb just nu. Så att, så att om jag köper så kanske det blir tråkigt om ett tag. Okay, när du vill ha pengar. Ja, du menar så. Ja. Ja, men sen är ju det mesta är ju nedpackat tyvärr som ska säljas. Så att det är inte så otroligt mycket. Ska du sälja grejer? Ska du sälja? Jag ska sälja 90% av alla Kiss-prylar. Ja. Varför då? Nej, men nu är jag klar med det här. Kan man bli klar med det här verkligen? Jo, men jag har ingen nytta av det här när jag är död, va? Så att... Men du ska inte dö. Herregud. Johan, kolla här. Nej. Men sen tänker jag, va? När jag kilar vidare, va? Sen.
Inte nu. De som tar över här kommer inte fatta läget. Så det kommer förmodligen handla en container eller någonting. Bättre att sälja nu och ha kul för pengarna. Så, Men jag säljer inte allt. nej. Men du menar att det mesta som man ser här, Ska jag ha kvar. bra. Ja. Du vet, det var så här i min hjärna så här. Ska han verkligen sälja det här? Nej, Nej, inte det du ser. nej. Och det här är ju en klassisk Marco. Första 2 numren av Kiss Army Swedens blaska. Klassiker. Det här är ju fortfarande på den tiden då man höll på att klippa och klistra. Ja, det var ju gnuggbokstäver och grejer. och vax och... Det ser man ju ganska tydligt att det är gnuggisar. Och så har vi ju det bästa jag har. Det är ju guldskivan som jag fick från Kiss när jag... När du på riktigt professionellt nästan jobbade med... Och titta här. Där är hans namn med. Har ni sett? Det här är ju fantastiskt. Det är ju makalöst bra. Tittar du på de här gamla VHS? Nej, de här är till salu eller bortskänkes. Ja, Alltså de ska bara bort. det ska bort. Jag tror inte att det är bortskänkes. Helst inte. Men vad får man för en gammal VHS idag? 20 spänn? 30 spänn? Du, jag tror att det här kan bli mer alltså. Den här? Undrar hur många av de här fodralen du har gjort layouten till, Marco? Den här vet jag att jag har gjort. Har du gjort den? Den här för att det står By Parasite. Är det du? Ja. Okej. Så att Marco, om man hittar grejer som det står Parasite på. Ja, här är en till. Du, jag har en låt som jag brukar spela som heter Parasite. Är det kul att se dem här igen? Ja, det var länge sedan jag såg det. Har inte sett dem på evigheter. Det här är bara en droppe i havet. Det finns så mycket Det var mer. väl en period när vi gjorde Destroyer där i början så skulle vi göra såna här kassetter. För du sa, nu är det inne, nu kommer det grejer, det måste ut, det går att sälja. Ja, men då hade vi affären. Ja. Vänta, det här är alltså Kiss Army Sweden en gång för länge sedan. Det här är merch ifrån Fairklubben. Ja, eller som det heter nu, bootlegs då. Ja. Eller det heter det då också, men... Du vet, de såldes i butiken, det fanns actionfilmer, dramafilmer, komedier, porrfilmer och Kiss-bootlegs. Och Kiss-filmer, ja. Den här heter inte Parasite. Nej, den är så ful så den hade inte jag. Det här är ju... Så att det... Här så står det... Vad står det där? Distill. Nej, det är inte jag heller. Är du inte Distill? Nej. Du är bara Parasite. Ja. Du har inga fler... Jag ser på min design direkt vad så gjort. Här är ju... Och den här... 95. Det var ingen pigghilla. Nej. Men jag var inte ens med här så att det... Var du där, Marco? Nej, Nej. inte det här. Men... Det här är alltså... Det som vi står i just nu. Som du har beskrivit. Det är alltså... Det heligaste av det heligaste. Det är the inner sanctum av Johan Kihlbergs innersta Kiss-fantasier. Och så är det sånt som ska säljas som inte är uppe nu. Ja. Det hade ju varit bra om det var uppe. Så kunde vi visa för att det här är ju liksom en källa till... Men ändå det här är ju ingenting jämfört med en riktiga samlare nu för tiden. Ja, men vad är en riktig samlare, Johan Kihlberg? De som köper allt. Ja, men om jag hade... Men hade ni varit här för... Jag hade ju 4 dräkter här en gång i tiden. De är ju sålda. Ja. Då såg det ut som lite mera samling faktiskt. Fast det här är ju liksom det inner sanctum. Här kan du stå och bara vara Kiss-fan och bara flämta på... Ja, men kolla här. Det hade ju mycket minnen. Ja. Och här. Vem fan är det? Hår hade man. Ja. Stadion 97. Det där är med i filmen Second Coming. Ja, den är med. När det är den Precis. där. Och Peter Criss ser väldigt road ut. Ja, idiot. Han såg inte så glad ut när han fick en tavla. Jag sa till, can I please be in the middle? Peter bara, no. Nej. Fuck off. Men han är ju surgubbe liksom. Oj. Ja. Fast det här är ju, alltså det här är ju, men här ligger ju massor med grejer i bara en hög. Ja, det är mycket skit som helst alltså. Här är nog mera Markov-filmer som står här. Ja, vi tittar. Där var det ännu nu. Vi tittar här.
Ja, men det där är nog inte så mycket Kiss tror jag alltså. Här var nog en av de första vi gjorde. Ja, men på krogen med Vinnie Vincent. Nej men det här är inte så kul. Det här är nog inget Kiss i det där vet du. Det här, Här, första. Marco, Ja. kolla här nu. Vadå inte Kiss? Det här är ju hur exklusivt som helst. Ja, det är inte Kiss, det är din. Vi är på, Ja, det där är faktiskt på Anchor alltså. Oj. Vinnie Vincent på Anchor. Ja. det här är inte Vinnie Vincent. Anders Ringman och John Regan. Så. Ja, med första Destroyer. Ja. Här finns det ju massor. John Regan igen. Nej, Erik Singer. Ingenting. Vad fan, den är upp och ner så jag kan se någonting då. Du kan ingenting om Kiss, Bernt. Du, det är någon som har sagt det. Jag kan säga så här. Så här ung har aldrig Erik Singer varit. Jo, då var han. Här är några planer på någonting. Det är Nej men där är mitt första band. Nej, Så men det är första där bandet? är ointressant. Nej, det där det drar vi fram. Dra fram det där först. Det här är jättebra. Vad är det här då? Gas? Nej men det är också ett gammalt band. Men det här är ointressant. Usch, ta bort det här. Lägg tillbaka det skiten. Vad händer nu då? Johan Kihlberg säger att vi inte får titta i hans inner Det här är ju fint. Det här är ju från Revenge-turnén i England 92. Lite pass och biljett. Ja, titta, här var ju det du pratade om på podden med Lorenzi. Ja. Vi var ju med på hela turnén och jag hade turen och fick se genrepet också. Så det var ju mycket trevligt. Alltså. Och så konventgrejen där. Mycket trevligt. Och den är stor också. Synd att de sålde den här under Revenge-turnén. Men de hade inte tryckt de nya än. Det kan ju bli så. Men Hot in the Shade. Och så vad har vi här? Ja men det här är ju Crazy Nights. Det här är ju från... Vad stora de var. Ja de var ju så Det här var ju... blaffiga. Det här är ju från... vi var på Providence, Rhode Island och Philadelphia. Det här är ju inte vilken turnébok som helst. Det här är ju Johan Kihlbergs privata turnébok med alla minnen. Men helvete vad stora. Men en ska säkert säljas i Makedonien. Ja men det är lite så här. Det här är ja, mest här ska jag inte sälja. Men det är så här lite minnen. Det är alltid kul att ha liksom. Vilket är det mest personliga här inne då? Som du tycker det här är... Ja, det coolaste av allt är den här. Det går inte att komma ifrån. Varför då? För att, hur många har sitt namn på en officiell Kiss-turné? Men det kan ju vara en feltryck. Det är inget feltryck. Är du säker på det? Men om vi noterar. Det här är första. Om du ser på datumet. Ja, just det. De spelar den 22. För att konserten varit framflyttad x antal år tack vare corona. Så det här är originalet som... Sen kom det en ny. Med rätt datum då. Sen har ju du en liten samling till som jag inte tror vi har sett. Eller har vi kunnat se den här? Johan Kihlbergs plektrum. Ja, det är lite plektrum här. Men det är till salu. Det är lite blandat från alla möjliga turnéer. Alltså. Det är alltid kul. Är det ingenting man behöver samla på då? Det är klart man samlar på det. Men inte du längre. Nej, men jag har så mycket. Ja, men om du säljer det då har du ju inte det. Nej, men det är inte så lätt att sälja en plektrum. Är det inte det? Nej, jag säljer... Vad tar man väl plektrum nu? 50, det var 100 förr i tiden. Nu tar man 50 och det säljer jag i alla fall inte. Men jag har ju hört liksom om plektrum. Det är 5 000 spänn och sådana här grejer. Bullshit. Du Ja, menar? det köpte Roger. Ja, vad var det från? 1975 eller? Ja, Roger. Det här är ju... får du svara. Creatures of the Night-turnén, Vinnie Vincent. Ja, men sådana här som är från de sista 10 åren. Är det Gene Simmons de är ju kanske? inte lika intressanta. Nej, nu ramlar det här. Gene Simmons dojer ramlade hemma hos Lägger Johan de sådär. Kihlberg. De ramlar. Men Johan har ju en grej som jag tycker är lite extra spännande. Kolla här, Marco. Kolla här. Hans Hattvigs båda böcker. Självklart. Vänta. Här, Marco. Kolla här inne. Här är båda Hans Hattvigs böcker. Det är mycket snusk i de här, ska ni veta. Och väldigt lite Kiss. Ja, Har du läst det? Ja. Du har läst? Jag köpte dem för att jag ville allt hans Kiss. Men det var otroligt lite Kiss. man måste skumläsa de här böckerna, Ja. anser jag. De är ganska tjocka. Jag vet. Och när jag köpte dem så fanns de inte digitala. Idag så ska man ju stoppa dem i en AI och så vill AI vaska fram. Förlåt Hans Hattvig, men ja, det kan bli Den så. där boken försökte han sälja nu sen. Ladies in Waiting. Ladies of the Night. Det är så nice.
Och här är ju sånt som ska säljas. Det är böcker, det är tidningar. Inte så många. Kolla här. Det här har Johan Kihlberg. Det här är bra grejer. Till salu också. Bara en sån sak. Det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Här då, från Kisskrusen. Va? $5. Här och nu. Det var inget imponerande. Vad säger du, Marco? Vad ska vi... Alltså... Vad ska vi sno? Nej! Alltså det är jobbigt att vara hem, Johan. Jag är hemskt ledsen. Du får behålla allt det här. Men, Marco. Vad är det vi behöver fråga om här inne? Vad har vi missat? Har vi missat någonting? Du brukar ju vara duktig på att ta pulsen här nu. Så... Ja. Har du blivit stum utav? Har du blivit starstruck nu? Nej, men det blir ju så här ibland. Men du, Ja, men sån här till exempel. En fin bild på Erik Carr från Arlanda 84. Som jag har tagit. Den är ju fantastiskt fin. vad kostar den? Ja, den är inte till salu. Svenska vykort. Här är från, bland annat från Bruce Kulicks födelsedag i Providence, Rhode Island 87. Då var vi bjudna på hans födelsedagsparty efter konserten. Mycket trevligt. Du gillar mycket sådana personliga minnen. Vi var 4 stycken. Vi skulle lotta vem som skulle köra bilen tillbaks till New York. Så de 3 kunde dricka bärs, en skulle köra. Jag torskade ju. Du fick köra. Jag fick köra. Men Johan, Ja, när du står här inne ja. efter så här lång tid. Hur känns det för dig? Liksom, går pulsen upp? Känner Nej, du men jag bara, mår jättebra när jag går in här. För det är så jäkla mycket minnen. och det är bra minnen också. Mesta, ja. Så att om vi skulle stanna här länge. Skulle vi också känna på samma sätt som du, tror du? Ja. Ni skulle känna energin. Men kanske inte samma som mig. För jag minns ju varje tillfälle när jag tittar på bilderna. Blir du lite törstig av det här också? Nej. Du vill inte det? Är du törstig? Ja, jag har hört att du har saker man kan dricka. Stämmer det? Självklart. Menar du min Imperial? Nej. Ja, den måste vi också titta på. Allting som är Johan Kihlberg måste vi titta på. Jag har hört att du har en massa Kiss-sprit som är lite så här små. Ja, men det har jag. Nej, unikt är det inte, men jag har ju alla. Ska vi titta på dem? Det kan vi göra Ska du lite inte titta senare. här ute först för han har andra böjelser? Men det är klart att vi ska Ja, titta. vi tittar lite närmare på de böjelserna. Nu, Marco. När vi ändå är här. Nu, Marco. Det tog ju ändå 2,5 timmar att komma hit. Ja, men då tog ni den långa vägen. Ja. Jag säger ju bara så här. För den som är filmintresserad, och det råkar ju åtminstone jag och Johan Kihlberg vara. Kanske du också, Marco Rovinen. Men kolla på det här. Kolla på samlingen. Kolla på autograferna. De personliga dedikationerna. Titta när han hade... George Lazenby. Har du träffat honom? Ja, det är klart att han har det. Det står där. Så är det till Johan. Ja, han. Ja, jag har en kompis som är stort James Bond-fan. Och det här var en klassiker. Då ska han ta kort med George Lazenby. Och George Lazenby står med briller. Janne då, polarna briller. Och så kommer han fram till mig precis innan. Smakråd, vad tycker du? Ska jag ha briller eller utan briller? Ja. Ja, men George Lazenby har ju briller, så låt dem vara. Han bara, ja, bra tänkt. Precis när de ska ta kort, George Lazenby bara ta bort brillorna liksom. Klick! Ja, det är snyggt. Men sen kom ju det äldre. Vad händer då med dig? Jag tyckte den var helt magisk. Då är du och jag en av de få som faktiskt Ja, tyckte. men jag tror att det blir mer och mer som tycker det. Inte Marco. Nej, Men det är ett mästerverk. men Marco och jag, vi får göra en specialpodd om för och emot. Och varför. Jo, men å andra sidan, Marco är inte känd för sin musiksmak. Han är inte det. Det var det jävligaste. Marco Rovinen som spelar in det här med oss. Han finns med. Marco Rovinen är alltid med. I varje sekund. Överallt. Och han försöker få till det bästa någonsin. Det är därför han sitter naken mitt emot oss just nu. För att det ska bli lite... För att göra oss lite gladare. Men man får ju inte visa nakna vuxna människor på YouTube. Hemskt ledsen, så ni får göra som när vi var små. Få använda vår fantasi. Emma finns bara i fantasi, Ja. men hon är fin tycker Kalle. Ja. Och Marco.
Ja, tillbaka till vår verklighet och Ja. våra fantasier. Mm. Men sen går det ju... Du blir lite vuxen. Och sen... Ja, men sen det äldre, ja det var ju bra och allting. Och sen, det gick ju inte så bra skiva. Men sen, allt det här är ju, det vet ju alla. Ja. Men sen 83 så kom jag ut till Sverige. Ja. Ja, och det var ju trevligt. Och det är nu det börjar hända saker i ditt liv, eller? Nej, det har alltid hänt saker. Men 83 där, det var ju magiskt trevligt. Ja. Winnie var ny och... Nej, men det var kul. Det var bra att träffa dem lite snabbast. Tog lite bilder och sådär. Men... Och sen var de tillbaka 84 igen då. Jajamän. Och du var äldre, mognare och ännu mer... Och kaxigare. Ja. Så mycket mer bilder och mycket mer att hänga dem. Och mötte dem på Arlanda och hängde på hotellet som vanligt. För du var, som jag uppfattar en sån här riktig superfan. Den här fanen som var med. Jag var en stalker, Ja, tack. säger de. Jag vill inte ta de Men det orden. var så... Alltså då, man var så, när de var i Sverige, man kunde inte andas ut förrän de hade gått på ett plan och åkt härifrån. Mm. Det är helt sjukt. Jag känner igen den här känslan fast från 1980 i mitt Ja. fall. Men det är skönt att det har gått över sånt där. Alltså. Känner inte det längre? Nej. Jag åker inte ens till hotellet om de... Nej, jag gör inget sånt längre. Det är lite spännande. Någon gång ska vi ta och testa det här på Johan Kihlberg. Hur ska det gå till? Detta skulle jag vilja veta. Jag vet, men ni vet inte heller. Det är grejer på gång. Det är grejer på gång. Det kan vara så. Jag har hört det också faktiskt. Ja. Sen så småningom så var det så att, om jag nu inte hoppar över någon viktig detalj, du började jobba på Kiss Svenska Skivbolag. Mm. Och vad jag förstår så blev du erbjuden att ta hand om Kiss Svenska Fanclub. Exakt. Så var det ju. Och då är vi vid 88. 88 skulle jag tippa någonstans där. Och då var ju de här också. Just det. Det var strax efter att de var här tror jag som allt det här kom upp. Ja. Och jag började jobba. Men 88 var trevligt för då hade man ju kommit lite längre. Och istället för att stå utanför Sheraton i 20 timmar för att få en autograf. Då bokade jag rum istället. De bodde ju här tror jag 3-4 dagar. Och jag hade rum på Sheraton lika länge. Så man hängde ju i baren och i kasinot med bandet varje kväll. Ja. Och det var ju mycket, mycket trevligt. Vad fick du för intryck av grabbarna? Och hur nära kom de? För det var ju att gå från att vara stalker till att vara, det här är mitt uppdrag. Ja. Det här ska jag göra. Och jag ska göra det så bra det någonsin bara går. Alltså de har nog veta eller känt igen mig genom åren. Den hade ju bättre kontakt med Bruce och Eric än Gene och Paul. Jag träffar Gene och Paul mer, men jag tror Gene och Paul är sådana, man kan aldrig lära känna dem på riktigt. De är på en annan nivå liksom. Ja. Men Bruce och Eric var ju magiskt trevlig. Mycket trevlig. En av de trevligaste av alla i Kiss. Ja. Men jag tror inte det var först september 89 när jag var med i studion, Cherokee Studios, när de mixade Hot and Shade. Det var ju då man var riktigt bundsis. Alltså, vi var ju en hel dag i studion och
De spelade upp låtar. Paul spelade Forever och jag sa vilken jävla hit. Och han sa, jag vet Johan. Riksdags Bernt. Ja, nu. Det här var det första jag såg när vi gick in. Ja, du kan inte släppa Nej. Malcolm. Hur får du ihop Malcolm McDowell, Clockwork Orange och Johan Kihlberg? Nej, men jag är filmälskare. Jag älskar ju all typ av film. Men det här är ju en väldigt, väldigt speciell film också. Det är ju Magiskt. det är ultravåld och så är det en form av rysk-engelska som man talar i den här filmen. Han gör ju fortfarande filmer och tv-serier. Mest tv-serier. Ja, och han är fortfarande lika grym som Alltid. skådis. Alltid. Det här är ju makalöst. Och gift med en 40 år yngre bön eller någonting sånt där. Ja. Ja, som var gift. Nej, just det. De skilde sig. Med Star Wars där, det gillar ni ju. Men det var ju så här bara, nej, men det har väl alla med autografer och grejer, Billy D. Williams och eller är det som så att ni allihopa nu blir så här, kanske skulle det bli det. Eller? Vad säger ni som tittar? Alien rymdfarkosten. Ja. Magiskt. Vem byggde den till dig? Staffan Linder. När han hade hobbybutiken där. Ja, just det. Han är duktig. Jätteduktig. Han har ju jobbat på King Kong. Och, Ja. Han jobbar med 3D nu. 3D och sånt här. jag tog med Vinnie Vincent till hans butik. Mm. Och hälsade på. Ja, vart han imponerad? Han köpte byggmodeller när han var där. Hur fick Gjorde han han, det? Ja. hur fick han hem dem? Men köpte den under inseglet då eller? Jag vet För inte vad han den, köpte. den har han ju gjort, den här scenen där de spelar fack. Kanske var den han köpte det. Ja, för den är ju, han har gjort den otroligt snygg. Marco, Han gillar ju sånt där. kom lite närmare här. Jag måste fråga om en sak. Man brukar ju säga, eller många säger att Bernt, han pratar bara snusk i podden hela tiden. Nu är Johan Kihlberg. Nu vill jag veta allting om den här mannen. Hur många filmer har du med honom? Inte Och någon. Men han är Jag har sett många filmer, men jag har ingen. För er som inte vet, ni vet inte. Och ni som vet, ni vet. Jag säger inte mer Men än han så. har missat den andra. Men hon under då? Ja, Vem är det då, Bernt? det vet inte jag. Det säger mer vad Bernt tittar på. Ginger Lynn. Kommer du inte ihåg henne? Det är hon som är på de här tjocka VHS-kassetterna. Hon har gjort filmer med han ju. Ja. Men jag säger att hon var ju med i de här tjocka kassetterna. De här amerikanska där man liksom, det var papper, det var plast i och så var man samma krafts. Det kostade hur mycket som helst. Det fanns bara i väldigt, väldigt få exklusiva videobutiker. Nej, inte Ginger. Ginger Lynn har varit med i varenda jävla film som finns på den tiden. Vi som är uppvuxna på 80-talet vet garanterat hur hon såg ut naken. Försöker ni säga att jag är för gammal? Nej, det har varit bara fascinerande att du visste allt om honom, men inte om henne. Lou Ferrigno. Ja. Och så min hjälte Rutger Hauer längst upp där. Det här är ju en fantastisk film också, så det kommer man inte ifrån. Ja, han blev dålig nu på gamla dagar. Han dog för 6-7 år sedan. Det var det, för att han varit väldigt fort. Ja, det var bara så här. Sean Young, samma film. Ja, och hon till nästa också. Ja, Jessica Cassidy. Nej, Cassidy. okej då. Whatever you say, Bernt. Sen har vi 50-årsjubileumet. Hon som Han har hatade. stort filmintresse, men det har du ju alltid haft så länge jag har känt dig. Så har du haft det. Filmintresse, ja. Alltid. Jämt. Nu ska du googla upp Bernt. Ja, jag måste dubbelchecka han bara nu, för jag blir osäker där. Jag märkte det att du litar inte på Bernt så han inte visste vad en Ginger Lynn var. Exakt. Så säger du ju allt om Då blir man ju osäker. Men Cherokee Studio, var ligger det någonstans? Eller låg? Los Angeles. Och hur kommer man dit då? 1989? Nej, men jag och Salme då som jag jobbade med på Polygram, vi var där på uppdrag av tidningen Okej och göra ett reportage. Det var ju lite spännande att... Ja, så att det var därför vi var där. Och då hade Okej fixat med en amerikansk fotograf som mötte upp oss. Och så var vi där en hel dag.
faktiskt. Och nej, men det var magiskt trevligt. Och Salme som vi pratade om, det är alltså Salme Oja som vann Kvitter i dubbelt. 1986 tror jag. Mycket möjligt. Det är dina husdjur här, eller? Det är flugor, vi är på landet. Ja, men Jag var där då, sista programmet när hon vann faktiskt. Jag kände inte henne då. Men jag var där. Ja, men hur kom det sig, för det är 86 det här, det är innan du började jobba på program. Hur hamnade du i den studion just då? I Cherokee? Nej. Alltså på Cirkus? Ja. Nej, men vi köpte en biljett bara. Det var ju Kiss-ämne, jag tänkte det var väl kul. Ja. Och Anders Tengner hade gjort alla frågor. Ja. Ja, så att jag tänkte, men det är väl kul att vara där på finalen. Så vi köpte en biljett och gick in. Jag kände inte henne alls då. Nej. Men det är en unik grej. Otroligt unik. Och både komma på tanken och sen slutligen vara där. Ja. För att det finns ju två Kiss-personer alltså på tv som jag kan komma på just nu som verkligen har satt intryck på människor. Det är ju en viss Gene Simmons. Ni vet vem jag menar. Och sen så är det Salme Oja. Men så ni kom dit, ni var i studion, det finns dokumenterat, det finns i en Okej-tidning väl, allt det här. Ja, i Cherokee, ja. Ja. Det har varit mitt uppslag tror jag. Coolt. Ja, men det var roligt. Roliga var att i studion bredvid så höll Kings of the Sun, kom du ihåg, som var förband 88. Ja. Jag var polare med trummisen där, Clifford. De spelar in i studion bredvid. Det är ju flera studios i Cherokee. Så jag sitter i soffan med Gene och så kommer Cliff ut och han bara, vad fan gör du här liksom? Så det var lite roligt. Ja. Häng med, du måste träffa Jeffrey, hans brorsa som var sångare. Så det var liksom lite family reunion där. Ja. Så det var jättetrevligt. Det är fantastiskt kul. Mycket kul. Men då har du, vid den här tiden så har ju du dragit igång Kiss Army Sweden igen. Och du samlar kontakter, du får det här otroligt otacksamma men så mycket trevligare uppdraget att vara fanclubsgeneral. Och den tid som, nu gissar jag bara, men jag gissar på att du har lagt eoner utav tid. Ja, och man tjänar inga pengar på det som du vet. Nej. Det är ju en välgörenhetsorganisation. Ja, du sätter... det där kunde inte jag ha... Jag har letat efter någonting bra att säga och du sätter den direkt här. En välgörenhetsorganisation. Så är det. För att promota intresset kring Kiss. Och det var ju extra jobbigt kan jag säga från, du säger 88, egentligen till 96 då. Ja. För det hände inte så jävla mycket. De var inte här så jävla ofta. Nej, det var de åren. Ja. Då kom du lindrigt undan skulle jag vilja säga. På sätt och vis, eller? Ja, men det var ju svårare för det hände inte så mycket. Det var inte så spännande liksom. Nej. Så det var ju svårt att hålla intresset uppe. Ja. Sen 96, då exploderar ju fanklubben. Tack vare reunion och allt det här. Ja. Så det var ju väldigt bra. Men under de här åren, 88 till 96, det här är ju innan internet. Det är svårt att få tag på information tidigt. Men ändå så lyckas du få ihop medlemstidningar, du lyckas få ihop information. Hur gjorde man på den här tiden för att liksom samla informationen? Ja, men jag hade några medarbetare vi hade lite foton och sånt där. Ja. Du vet, man har ju varit över i USA där 87, hade bilder från det. 88 var de ju här. Och sen fick man ju knåpa ihop texter och sånt. That
isär, Ja, ja. satt papper, 2 första skrivmaskiner. numren var bara gnuggbokstäver och vanlig skrivmaskin och sånt. Those was it. Tredje numret, Uffe Lorenzis brorsa tror jag det var. Han var haj och kunde göra layout. Så han gjorde det. Ja. Och sen fjärde numret, det var ju första Destroyer där Marco kom in. Och då var det ju på riktigt då, så att säga. Marco Rovinen, min partner in crime. Podd och vlogg sedan ett antal år tillbaka. Och han är här, han sitter bredvid oss, precis som vi sa, Och naken. om Bernt är lite besviken är det för att Marco har satt på sig kläderna igen. Ja, men det är som så, man får aldrig vara 100% nöjd. Tillbaka till, men det här att ha fanclub, du drog inte igång någon söndagstelefonsvarare, men du gjorde andra grejer istället som var kanske... Ja, men vi körde igång de här Kiss-konvent och sånt där. Och det funkar ju jättebra. Ja. Och någonstans här, det här kommer jag nämligen ihåg. Någon kom och berättade för mig, du som är lite Kiss-intresserad, sa man till mig. Vet du om att det finns en Kiss-butik i Sverige? Och jag sa bara, nej, det kan inte finnas en Kiss-butik i Sverige. Säger de, det är Sätra. Och säger, nej, vad fan, sluta driva med mig. Det kan inte finnas en Kiss-butik i Sätra, i alla fall inte om det är amerikanska rockgruppen Kiss. Och jag hör mer och mer om det här och jag tänker först att jag ska åka dit och så tänker jag det, nej, jag har lagt Kiss bakom mig just nu, jag kommer inte göra det. Och vad händer ifall jag träffar Johan Kihlberg och så är det... Så är du fast igen? Ja, eller så är han bara arg, jag vet inte. Vad så han alltid trodde jämt, jag fattar inte det där alltså. Ja, det... Du var ju en hjälte på den tiden. Ja. Jag fattar inte hur din hjärna funkar alltså. Det är inte jag heller. Nej. Men vad ska vi göra åt det? Nu har vi ju kommit på att allt det här var ju bara fake här inne. Men var det Trollhättan första gången du var med där och du har tackat för att vi fick med dig där eller då kom du in i matchen igen? Ja, det började med en podd, eller vlogg, det heter vlogg, som heter Destroyer Alive. Och där så var det en kille som hette Alexander Johansson som ringde till mig och sa det att vi skulle vilja att du kommer att prata om gamla Kiss. Och så säger jag det, nej. Och så hör han av sig igen och så säger han det att ja, men du har så mycket att berätta. Jag kommer inte ihåg någonting. Och sen så kommer den här dundergrejen. Anders Tegner är med. Och då sa jag, förlåt Anders, så kul för honom då. Och sen ringde Alexander en gång till och sa, ja men Skärp dig nu. ja, okej, jag kommer. Och den podden, eller den vloggen, det finns fortfarande ute. Det är nu, jag tror 8 år sedan. Ni kan gå och titta på den. Den är tydligen väldigt populär för det är en av de mest tittade. Förutom den med Anders Tegner förstås, som de gjorde. Och fortfarande gör. Nu alltså. Nu har vi bytt rum. För Johan Kihlberg har ännu mer i sitt inner sanctum än vi någonsin visste. Johan, vad är det du har här inne? Nej, men det här är lite vinyl och lite skivor och så. Inget märkvärdigt egentligen. Du håsar upp det så stort. Inget märkvärdigt. Titta här. Vad är det här? Det här är LP-skivor. Kolla den här konstruktionen. Att kunna stå och bläddra i en skivsamling, det är så Det här är grymt. Det här är en gammal billighylla som jag har modifierat. Ja. Ja. Och, Enkelt. ja. Och vad ser vi här? Filmmusik. Lite filmmusik. 2 vinylrader med filmmusik hemma hos Johan Kihlberg. Alltså, är du filmintresserad? Jag är filmmusik och filmintresserad. Ja, det är det. Älskar filmmusik. Men du spöar min filmmusiksamling, det gör du. Jag har mer. Finns i källaren och sen inne i där vi just var ännu mer. Fast där är det bara CD. Marco, hör du? Det finns mer. Och sen lite så här klassiska, signerade, roliga. Så här. Jag håller på, det är inte klart, men jag håller på och försöker få upp en vägg här. Men Brian May här är ju alltid trevlig. Dio. här, Marco. Där. Jag ser. Hör ni det alla Queen-fantaster? Det här har ni inte sett förut. Det kan jag lova. Här är bra grejer.
Du är så blygsam, Johan. Ja, men det blir så jobbigt när du hetsar upp det. Jag tycker inte att det är så märkvärdigt. Det är märkvärdigt. Jag blir upphetsad. När det är samlingar Ja. så blir Bernt upphetsad. Ja, okej. Och vad ser jag här? Och nu tänker inte jag på att det står Europe på den här och att den är unik och bara finns i ett exemplar. Det finns en grej till. Birka Musik. Klassiker. Ja, Birka Musik, de hade telefonsvarare på 80-talet. Man ringde till Birka Musik. Och han som talade in telefonsvararna på den här tiden, han var inte riktigt klok i huvudet han heller. Och det var helt utflipprade saker och de bytte den här hela tiden. Så att jag ringde ofta till Birka Musik på 80-talet på kvällar och helger för jag ville höra vad har de nu hittat på för tokigt. Det var liksom, 80-talet var telefonsvararnas glada tid. Ja, men det var ju det. Det var ju liksom Kiss Army Swedens söndagstelefonsvarare. Jag har alla inspelade. De finns på kassett här bakom dig. Alla söndagar inspelade. Kan vi... Någonstans. Är de uppmärkta? Nej. Jo, det är de, men... Det är det här... Det är samma där. Det finns så mycket mer i källan, vet du. De kan stå där nere. Men jag spar ju allt sånt där gammalt kult. Det är det här som jag hela tiden får höra. Alla har söndagstelefonsvararen inspelade. Men jag har inte fått höra en enda gammal på jättelänge. Fixar det? Ja. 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 Berätta om den där. Ja, det där är ju Bobby Rondinelli. Kiss-fans måste ju veta. Han testade ju för Kiss 1980. När Eric Carr fick jobbet. Han var senare trummis i bland annat Rainbow. Så vi står och tittar på någonting som kunde ha blivit Kiss nya trummis. Jag tror han hade passat bättre. Men jag tror det var hans ego som gjorde att han inte fick det. Han har lite mer attityd om man säger. Som trummis så var han strået vassare än Eric Carr. Utseendet med håret, klockren. Men jag tror det var attityden som avgjorde. Fel person vid fel... Men Eric Carr är ju vid sån här fel tidpunkt. genomtrevlig snubbe. Och han är lite mer attitydkille. Jag Då är tror det fel tidpunkt att komma in där han skulle ha kommit. Ja, men det är ju Gene och Paul som ska vara attityder. Inte någon inhyrd trummis. Om vi ändå pratar om såna här fina grejer. Marco, kolla på det här. Eve of the War. Alltså War of the World, fast den musikalinspelning som aldrig blev en musikal. Men man spelade in den. Det blev en musikal. Det vart det till slut. Jag har sett den på O2 i London. Nu blir jag avundsjuk på det här igen. De har turnerat i säkert... Vänta nu ska vi se. Vad fan fyllde jag? Jag fyllde 40 eller 50. Jag minns inte. Det var nog länge 40. sedan. Ja, och då fick jag det av Carina. Och då åkte vi till London och kollade. Och de har turnerat med den sedan dess. För att om man lyssnar på den här, och det är ju Jeff Wayne, ELO, och han har ju varit producent för hur mycket plattor som helst. Men det här, jag vet inte hur många gånger jag lyssnade på det här dubbelalbumet när den kom. För att den var verkligen, Mästerverk. den är så bra. Och när vi såg dem i London. Bland annat, du vet vilka som var med. Fyllin och Ja. Linet. Chris Thompson från Manfred Mann. När vi var kollade, då var Chris Thompson med. Så det var stort. Plus hela originalbandet. Basisten, gitarristen. Det var originaler som spelade på skivan från 78. Det var tungt. Bland det bästa jag sett i hela mitt liv. Jag tror det. För om det var det häftigaste du har sett så är det bland det häftigaste jag har hört. Och jag har hört den här så många gånger. Jag har lyssnat på den tusentals gånger. Och det roliga var när jag och Kringars träffades för över 30 år sedan. Det var en av hennes favoritskivor också. Det är coolt. Det är stort. Alltså, det finns så mycket att titta på. Så mycket som är ditt legacy, Johan. Härligt Alltså- att se. Ja, men det är inte... Du målar upp det så brutalt alltså. Det finns samlare som är 1000 gånger värre än mig. Ja, Ja. men det är inte din samling, Johan. Det här är Johan Kihlbergs inner sanctum. Det här är Johan Kihlbergs innersta. Det är inte någon annan persons innersta. Utan då får man fånga deras innersta när man träffar dem. Nu har vi träffat dig. Ja, Och ditt, jag har förstått att det här är första i en serie av hemma hos-reportage. kanske. Folk kommer nog bli besvikna för att det var så lite Kiss i just det här avsnittet. Nej då. Men du, Ja, jag har ju tjatat på dig jättelänge om att jag börjar bli lite törstig. vill du ha en Imperial? Har du det? Klart jag har. Här är också sånt här. Det är lite rörigt va? Här är bara gamla klassiska posteraffischer. Du vet. Alla de här klassiska. Och de har inte suttit upp.
uppe? Några har nog suttit uppe, Oj. vissa är lite slitna. Och en hel tidning här också mitt i alltihopa. Det här är bra grejer. Lite besviken när den här kommer. Ja, Här är ju den coolaste posteraffischen någonsin. har inte den där suttit uppe i så många pojkrum med oss som är födda under de här åren? Men det är så coolt att den här är tagen någon månad innan de kom till Sverige 76. Det är helt sanslöst. Och fel dräkter? Eller rätt Ja. dräkter? Eller? Bland det snyggaste någonsin. Och den blanka Ja. grejen här också. För det var lite mattare. Gillespie's, nej inte Gillespie, vad heter han Marco? Gatsby? Lagas. Legaspi. Klassiker till. Va? Jag, Där är grym. Jag tyckte det var coolt att man hade så sköna föräldrar liksom. Den här satt så här bredvid min säng i sovrummet och var ingen som brydde sig liksom. Morsan och farsan bara, ja. Den här kommer att finnas på YouTube i ungefär 2 sekunder. Nej, För man får inte visa. jo, det är... Nej, du får nog täcka över den här lilla. Nej, den var ju täckt. Ja, den var ju faktiskt Ja, hårig. den var täckt redan. Och den här hela 1907. Nu kommer vi fram till det här. Riktigt tunga. osprättad. Det här är ju trevligt alltså. Va? Titta när Kiss är ute och leker på gräsmattan i New York. Fantastiskt. Det här. Det här är ju kult. Man var ju överlycklig när den Men kom. alltså det man glömmer bort det är att Hattvig hade gett sig fan på att trycka in så mycket bilder som det gick. Och sitter man och räknar på hur många bilder som finns på Kiss i den här så blir man ju bara Det är världsklass. oj. Ja, men ska ni svalka det med en bärs då kanske? Det är klart att vi måste, det är ju så varmt, det är ju nästan 30 grader. Fast nu är vi framme i 2006 och vi har massor med år som vi har hoppat över New York. Men där sitter vi i alla fall. Jag full av fortfarande ångest för jag tänker att nej, alla vill fortfarande slå mig. Marco satt med kläder på sig i publiken. Jag kände inte Marco då, men jag har ju sett bilder i efterhand så att jag vet att han var där. Men det var då när vi satt på scenen. Ja. Du, jag, Niklas. Och Eller var det vi tre? Ja, men det skulle ha varit en till person där som aldrig kom. Ja, vad det då? Någonting Eller Kiss mellan- Center. Ja, det var där. Ja, det var just det. Där var det ju någonting där, ja. Men han kom aldrig. Och känner du dig själv, Mr. Kiss Center, hör av dig till oss. Vi vill prata med dig också. Men nu pratar vi med Johan Kihlberg i hans fantastiska... Trekoja. Ja. Nej, men så det stämmer. Det var första gången. Ja. Och Men du har inte ångrat dig? nej, för fan. Alltså det var ju då hade du de bästa historierna av dem allihopa. Det var nämligen så här att den här mannen, han är så full med historier så att han var tvungen att skriva en egen bok. Nej, Colin Nees har skrivit en bok. Fast det är mina historier. Ja, precis. Och så kommer jag ihåg när vi sitter på den här estraden, jag fortfarande tror att alla vill slå mig. Och så berättar du, och du är så trött på mig nu, men det här är världens bästa Kiss-historia. Jag har nog aldrig hört en så bra historia. Som när Johan Kihlberg är i Los Angeles. Ace Frehley är i Los Angeles. Det finns korv och ketchup i Los Angeles. Och korven, Ace och Johan Kihlberg är på samma ställe samtidigt. Och vad är det som händer? Men det här är så uttjatat. Nej, alltså. den är så fantastisk. Snälla Johan, berätta. Ja, men jag är på ett ställe, jag kommer inte ihåg vad det var, på Sunset Boulevard. Erik Singer kommer in Ja. och får syn på mig och säger, jag har Ace med mig. Vad trevligt, säger jag. För vi hade haft ett Kiss-konvent på Hard Rock Café 98. Var är vi tiden ungefär nu? 98. Alltså i Los Angeles med ketchup. Ja, vi hade konventet också. Ja. 98. Och vi hade en tävling och första pris var att åka till Los Angeles och träffa Kiss, var med i studion och spela in Psycho Circus. Ja. Killen som vann, en kille som heter Tobias här för mig, från Norrtälje, världens största Ace Frehley-fan. Så Rick Singer kommer in och säger, jag har Ace med mig, fan vad kul, jag har ju träffat Ace massa gånger. Så jag går ut och ska bara prata med han och bla bla bla, för då han visste ju om att vi skulle komma till studion. Och Ja. han var ju hög och full som vanligt. Och står väl en liten korvmoj där och ska köpa en korv. Och så börjar jag prata med han och förklarar, hej Ace, bla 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 bla. Och utan att titta på mig så säger han till sin tjej,
Do you believe this motherfucker? Typ. Komma och störa mig när jag äter korv. Någonting sånt där. Det är lite... Ja, men det är typiskt han. Men jag hade tagit några bärs och jag exploderade ju då. Och vad i helvete är det frågan om? Och just då kommer den här Tobias ut som ska se sin idol för första gången. Och där står jag liksom, hoppa in i din bil och dra, annars slår jag ihjäl. Ja, men du vet så här. Så Ace var liksom, get the car! Så han bara in i bilen och blårök. Går tillbaks in liksom. Och Eric bara, vad tog Ace vägen? Jag bara, jag har ingen aning. Jag vet inte. Jag tror han drog. Alltså. Men det är inte min bästa Kiss-historia. Vilken är din bästa Kiss-historia? Det här är jag så stolt över så jag får inte luft. Vi var på O2 i London. Och det här var väl... Kan det ha varit 2017 tror jag va? Är det här en arena ungefär stor som Isstadion eller som? Nej, mycket större. Okej. Jag skulle tippa, jag vet inte, O2 London 30 000. Något sånt. Totalt slutsålt. 2017, jag för mig inte var det. Dottern och hennes kille, Mångtan och Sickan, Ja. nu gifta, var med. Jag hade fixat pass till alla. Och det här är jag mest stolt över. Jag vet inte om du har hört det, Marco. Och vi får ju gå vad vi vill med våra laminatpass. Och så står vi och tittar på sista låten, Rock Around Night. Och så säger jag till dem, häng på mig nu när det är slut. Ja. Och så sista ackordet på Rock Around Night. Slut. Ja. Och jag bara in, backstage, bla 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 bla. Kommer ut i hallen, bakvägen. Våran buss står inne. Vi hade hyrt en lägenhet en bit bort. Våran buss står inne, hoppar på den stänger, åker. Från sista ackordet till att vi sitter hemma i soffan och kollar på Big Bang Theory och käkar Kentucky Fried Chicken så vi hade kvar. Gott. Prick 13 minuter på sekunden. Jag är helt stolt över oss. Jag menar, folk har ju knappt rest och börjat gå ut från hallen. 30 000 pers. 13 minuter så satt vi hemma och tittade på tv. Det är sånt jag går igång på. Ja, jag tänkte säga... Kom Ace Frehley hem till er eller? Han var inte ens med då. Nej. I rode the highway to heartache. I took a trip on the ship of fools. Oh yeah. And I paid the price I had my way. 'Cause living against the rules. Yeah. Singing. I'm looking through you. You got what you should. All that you never would. It feels good. Hallelujah. No matter what you do, I'm running through you. Yeah. You said that love's never lasting. We surrender our hearts to lose. Yeah. Time's up, there's nobody asking. This time I get to choose. Let me hear you. Don't say you're sorry. I knew that you would. Don't say you misunderstood. It feels good. Yeah, yeah. Hallelujah. No matter what you do, I'm running through you. One more time. Hell, yeah. Hallelujah. Come on, come on. The rest is up to you. It's over to you. This is one heart is breaking. Jag vet ju, har man laminatpass och är fan, då hänger man ju kvar backstage så länge det går tills Kiss åker därifrån. Men sånt har ju, som tur har gått över. Vi träffar dem ju innan på meet and greet och allt sånt. Jag är så nöjd med den grejen. 13 minuter sharp. Från sista ackordet tills man sitter i soffan hemma. Jag är så stolt alltså.
är det liksom som att man... Jag hoppas det här låter på ett bra sätt, men är det möjligt som så att när man då har det här lemonadpasset så är man så pass cool så att man behöver inte ens vara med och hänga för att man har passet. Men det handlar inte med det tror jag gör alltså. Det handlar inte om att vara cool utan Nej. det handlar om att vara effektiv. Ja, jag hör det. Men, Nej, men grejen är, nu ska det inte låta överdrivet, men har man gjort det så otroligt många gånger. Jag tyckte det var mer värt att komma därifrån. Ja. Schysst. Och sen gör ju de sin meet and greet och allt det där liksom. Så efteråt händer det inte så mycket. Nej, De går in, sminkar av sig och sen brukar de hoppa in i bilarna och dra. Men många vill ju hänga kvar i hallen, titta när de börjar montera ner. Kanske gå fram och tigga plektrum eller vad som helst. saker som aldrig lossnat Ja. eller... Men sånt där är ju liksom, jag menar 58 liksom. Ja, inte då. Nej, inte då. Men, Det där går över lite grann. men som sagt, men då har ju du har kämpat jättehårt med fanclub. Du har haft event som du har gjort också. Både under fanclubstiden och även senare. En sån här riktig, jag skulle vilja kalla det för projektledare, men det kanske finns ett annat ord som är bättre. Entreprenör. Ja. Hur många liksom Kiss-konvent har du varit insyltad i? Ja, 4-5 stycken kanske. Ja. Men sen har jag gjort, jag menar det var ju sist de var här, då hyrde ju Hard Rock in mig. Kan du ha en utställning och bla bla bla. Ja, så länge jag får sälja prylar så, absolut. Ja. Så mycket sånt kör mig. Bröderna Olsson har jag kört till Kisskvällar. Ibland för folk hör de av sig liksom. Men det är lite mycket jobb, det är mycket grejer att frakta. Så att, Jo. Nej, men jag förstår det. Men samtidigt så vad du också har gjort är att du har spritt så oerhört mycket glädje till så många människor. man får ju hoppas det alla. Jag kan säga så här, och det kan inte vara någon skillnad på dig och mig. Jo, för du sitter där och jag sitter här. Men det är det enda som skiljer oss egentligen. När jag tänker så här, jag har ju fått höra efter mina fanclubsår hur mycket jag gladde människor ute på landet. Och som i princip, Speciellt mig. det är ju också. Vi ska leta reda på de där kassetterna med en söndagstelefonsvarare. Jag var ju inte... Jag kommer ihåg det avsnittet. Nu har vi något exklusivt. Ni ska föra på Ace Frehleys skratt. Och så man bara... Ja, där var det. Ace Frehleys skratt. för första gången på svensk söndagstelefonsvarare. Kommer du ihåg det? Jag kommer ihåg det. Klassiker. Men grejen var ju, vi pratar om att vara riktiga Kiss-fans, om det nu finns sådana. Jag borde i så fall ha spelat in de här söndagstelefonsvararna för att spara dem till eftervärlden. Men tror du vi tänkte på det 1978, 79, 80? Man tänker inte på sånt då. Nej. Det är samma med första numren av de första svartvita tidningarna jag gjorde. Ja. Du vet, man hade ju hundratals som man inte varit av med. No. För mig är inte de värda någonting. För att det är liksom... Du vet, och så plötsligt la jag ut en annons. Det var någon som köpte över 1000 kronor. Jag fattar ingenting. Men det här är ju... Men eftersom de har varit med hela tiden. Det är samma som, det här är en klassisk Hans Hattvig. Har du hört den historien? Jag tror jag förstår vilken... Jag vill höra din version. Samma situation. Han har i sitt garage, massa år sedan, pallvis med posttidningar i kartonger, mint condition, som bara står. Och till slut bara, kollar inte upp någonting, till slut bara, jag orkar inte. Kör allt på soptippen. Spola tillbaka ett tag och så allting. Och så nämner han det för Anders Tengner. Av alla människor. Ja, och Anders bara, vad gjorde du, så? Nej, men äntligen jag fick bort det, jag måste ha platsen och allting. Anders bara, du vet, och det här var ju länge sedan. Då sålde en tidning ungefär för 1000-lapp. Han bara, du vet att de kostar ungefär 1000 spänn om du säljer. Hattvik var ju alldeles vit. Han bara, vad säger du? Jag menar, han slängde säkert, jag skulle tippa att han slängde posttidningar för uppåt 500 000 alltså. Om han hade sålt det. Å andra sidan hade ju marknaden blivit lite mättad eftersom det var så mycket. Men i alla fall så slängde det var mycket pengar alltså. Nej, för det som jag minns, för jag var ju med på den första tiden. Som jag fortfarande tycker är häftigt. Och det var ju att vad Hattvig gjorde när han började liksom och få vara med och bestämma. Det var att han hade rejäla över-ex. Det var inte som
som många andra som då, de överexen som kom, slängdes. Men inte Hans Hartvig. Han såg till att de kom tillbaks till tidningsredaktionen. Och så sålde han dem för frimärken eller mynt eller vad Nej, men du kunde ju köpa gamla lösnummer och de kostar inte många kronor. Nej. Alltså. Jag tror, vad kostade de på den tiden? På 70-talet? 10... 4,75 eller något sånt. Nej, jag tror en 10 eller någonting sånt där. Eller kan det ha varit det? Kanske var mindre. Ja, men det står här. 6,50. Ja, då är det på Poster. Jag pratar om Tiffany. Ja, du pratar om Tiffany. Ja. Jag hörde inte övergången. Nej men på den tiden så var det ju så här sjukt att de höll på att byta kontor hela tiden. Och så kommer de till ett kontor. Och det som jag ser när jag kommer in där är en gigantisk hög med frimärken. Alltså, det är inte några stycken utan det är en. För då har han ju, när folk vill köpa tidningarna, de sprättar ju kuvertet, stoppar ner en tidning, skickar iväg den och så frimärkena, de åker liksom den här högen. Jag vet inte hur mycket de hade, men många frimärken blir det. Marco, kolla! Det här är Johan Kihlbergs Kiss-sprit. Och det är inte lite heller, det är massor. Alltså, tänk vi skulle dricka upp det här, vad arg han skulle bli då. Nej, jag dricker inte själv, så varsågod. Jaha, var det så det var? Det blir svårt för Bernt det där. Ja. Men här finns det ju så mycket. Alltså, jag törs knappt lyfta någonting här, men här, kling, kling, kling. Och vad har vi här borta? Mera sprit. Osser. Oj, han kom med här kan man tänka sig. Och sen längst in här, och den når jag inte. Jag vet inte om du når Marco. Där, Kiss Monstrum. Alltså, blir det häftigare än så? Monstrum, man hör ju på namnet. Och så, alltså det är jättefina grejer här. Marco. Ja. Ska vi börja någonstans? Eller ska vi bara Nej, tack. Vi ska åka båt hem. Så vi blir sjösjuk. Nej, Så det är bra. Ja, det var ju tråkigt, men det är ju så lockande. Jag har tillbringat en stund med dig och du har fått berätta om hur det var att växa upp med Kiss, hur det var att vara vuxen med Kiss, hur det var att, precis som vi båda är, lite medelålders. Lite. Ja, men vad är Kiss-legacyt för dig? Liksom, vad är... Ja, men Kiss har ju betytt skitmycket. Det har varit magiskt att hänga med hela tiden. Ja. Men nu har ju de slutat och nu har jag slutat samla och säljer det mesta. Men det finns så mycket annat. Jo. Men du har ju kärleken kvar fortfarande. Ja, jag älskar Kiss. Kommer alltid göra det. Magiskt bra. Magiskt underbar uppväxt tack vare dem. Eller, ja, de var ju en del av det. Ja. Men jag ångrar inte en sekund. Det har varit otroligt trevligt. Alltså. Och alla människor man har mött genom åren. Och, nej, jag har bara bra saker att säga. Och du har ju liksom... Förutom om Pete Race. Det var det. Men det är ju så många människor som jag försökte komma in på förut som faktiskt är dig väldigt tacksamma för allting som du har gjort. Jag för hoppas dem. det. Hoppas det. Det vore trevligt.
du några sista ord? Nej, fan vad kul att ni kom. Och kul. Magiskt trevligt. Ja. Och fantastiskt att vi fick faktiskt pumpa dig på all den här informationen och få reda på hur Johan Kihlberg fungerar och hur han tänker och hur han resonerar och hur det är att vara Johan Kihlberg, stor Kiss-fan i Sverige år 2025. Ja. Men det var fint. Sen tycker jag det är kul att jag har på papper nu att nu ska ni komma ut en gång per sommar resten av livet. Det tycker jag är kul att det finns på film nu också. Någon har sagt det och det är inte jag. Ja, ifall Marco sitter naken utanför bild varje år, då kommer jag. Ja. Om man gör det, då kanske vi kan sälja biljetter till och med, tror jag. Jag tror vi kan tjäna pengar på Marco. Ja. Eller så är det tvärtom. Nu bara gärna upp och stänger av. Life is so unkind that you have to live it. It's always in our mind, have to force. Living with the hope of a broken promise. Nothing else will matter all. When the time began, was forever. A piece in the end of it all. You said nothing could change your mind. I said it's all been a waste of time. You said just remember that's the way the life goes. You said don't you be so blind. I said it's only you inside. You said nothing changes. That's the way the life goes. Ja, Johan. Yes. Tack för att vi fick komma och hänga med dig och trakassera och ställa alla dessa frågor och titta på allt som du har. Tyvärr var det ju inte allt för mycket nedpackat, men lite har ni sett. Vi kanske kommer tillbaka för att titta i dina hemliga kartonger. Ja, och jag kommer ju vara med i Trollhättan. Så där kommer I jag september. med i september 13. Så då tar jag med en hel del. Där kommer det finnas ett bord med Johan Kihlbergs egna grejer som ni faktiskt kan köpa för riktiga pengar. Kanske till och med 2 bord. Ja, visst är det spännande. Visst har ni mycket att se fram emot, ni som åker till Trollhättan. För ni kommer ju vara där, eller hur? Wow. Tack för idag. Slut för idag. Jag struntar i vad alla andra säger. Jag gillar er. Fick du med den?